En spårsåg är avsedd till att såga spår i hårda väggar av sten eller betong, till exempel för dragning av elektricitets- eller vattenledningar. Förberedelser för bruk av spårsågen. Låt aldrig kontakten sitta i vägguttaget under förberedelserna. Montera sågblad och ställa in fräsdjupet. Lossa täckplåten med den medföljande insektsnyckeln och ta bort plåten. Ta bort distansbrickorna genom att lossa fästskruven i mitten. Sätt tillbaka en distansbricka och sedan ett av de båda sågbladen. Se till att sågbladet står i rätt vridriktning. Beroende på den önskade spårbredden sätter du sedan en eller flera distansbrickor ovanpå det första sågbladet. Placera det andra sågbladet och sedan eventuellt resterande distansbrickor. Alla brickorna måste sättas tillbaka. Placera till slut täckbrickan och montera det hela stadigt med fästskruven. Sätt tillbaka täckplåten och dra åt skruvarna stadigt. Lossa knappen för djupinställning. Ställ in spårdjupet med den ställbara löprullen. Dra åt knappen för djupinställning igen. Anslut en dammsugare till maskinen. Använd endast en dammsugare som är lämpad för stengrus. Användning av spårsågen. Ställ in spårdjupet med den ställbara löprullen. Anslut en dammsugare till maskinen. Sätt kontakten i vägguttaget. Starta dammsugaren. Håll maskinen vid båda handtagen. Sätt maskinen med den fasta löprullen mot väggen. Se till att sågbladen inte vidrör väggen. Frigör strömbrytarspärren och tryck in startknappen helt. Låt maskinen först nå sitt fulla varvtal med sågbladen fria från väggen. Låt sågbladen långsamt äta sig in i väggen tills den ställbara löprullen stöder mot väggen och såga ut spåret. Håll medan du sågar både den fasta och den ställbara löprullen mot väggen. Släpp strömbrytaren för att stänga av maskinen. Vänta tills sågbladen har stannat helt och lyft sedan ut sågbladen ur spåret. Dra efter bruk alltid genast ut kontakten ur vägguttaget och rengör sedan maskinen.